Erik har alltså suttit och tatuerat sig här i typ någon halvtimme och har ingen aning om vad det är för motiv han har fått på sin underarm. Hur känns det, Erik? Alltså, jag kan säga som så här nu, att dra ut den här och det är något elakt eller något könsord eller liksom ett kön eller någonting. Då kommer jag och jag kommer skita den här sändningen idag, kan jag säga. Ta det lugnt nu. Nu tar jag ut den. Ja, nu får du vara beredd. Alltså, ta det lugnt. Jag vågar inte ens titta på den alltså. Jag har tagit ut armen i alla fall, men nu står jag bara och låter den hänga. Åh gud, det är så fint. Nej. Skämtar du med mig? Skämtar du med mig? Nej. Gråter du? Du har skrivit Frida på min arm. Vad är det som gör så jävla roligt? Nej, men seriöst, fattar du? Det här är det fejk eller? Alltså, det här går ta bort eller? Nej, det är en tatuering. Men hur fan kan du skriva ditt jävla namn? Men det är ju fint. Alltså, det här är ju helvetesveckan. Det visste du, Erik. Inga regler, ingenting. Den är skitsnygg, vad menar du? Kolla på den. Alltså, vet du, det roliga här nu, att hade jag gjort det här på dig, du hade aldrig förlåtit. Du hade gått och bara såhär, jag ska se upp mig, bla bla bla. Vet du vad? Jag är så jävla irriterad alltså. Danne.